Härligt. Kursmöte 1. Det större delen av det här kursmötet är själva miljön runt omkring. Och då framförallt VirtualBox. Anledningen till att vi har VirtualBox, det är dels ska vi prata mer om det i kursmöte 3. Då kommer vi jämföra det och en annan teknik mot varandra lite grann. Det är att alla ska ha samma utgångspunkt. Och det känns lite starkt att kräva att ni ska installera Linux primärt, eller dual boot. Det blir lätt fel, kan jag säga. Och då är det ganska bra att ha det i VirtualBox. Är det någon som har micken på här? Som kanske inte vill ha micken på. Coolt. Så vi kör i VirtualBox. Om någonting pajar, då är det bara att installera om. Då har vi inte förstört någonting på vårt vanliga operativsystem eller våra program eller ingenting krockar och sådär. För VirtualBox isolerar ju allting. Det använder lite tekniker bakom som också då pratar om i kursmen 3. Det är inte riktigt något man måste känna till nu. Utan så länge man har följt guiden och ligger i fas där så att man kan kopiera, klistra in, man kan köra fullskärm. Så är det jättedugligt att gå vidare. Innan ni installerar för mycket så hoppas jag att alla såg den här lilla notisen som var någonstans i alla dokument om att ni borde öka utrymmet på den virtuella hårddisken där ni installerar Linux till 25-30 gig. För de flesta i alla fall så är det brukar inte vara något problem just utrymme. Inte nu för tiden. För vi kommer installera mer saker där från kursmen 3 och fram, och då är det skönt att man har platsen redan. För att jag provade förra året eller förra att i efterhand utöka utrymmet. Och det var, ja, det gick inte så bra helt enkelt. Det gick fortare att bara blåsa allting och installera om. Så ett tips, om ni glömde ändra där så att ni bara har kanske 8 gig eller något. Kör igång en ny virtuell maskin eller alla kanske inte ens har installerat den. Kom ihåg det då, att utöka utrymmet. Skriv också i chatten här på Zoom om det är någonting som du undrar över nu under tiden. Så att jag får med dig i videon också. Guest editions brukar alltid bråka. Nästan oundkomligt. Men jag provar faktiskt nu i morse att installera själv med nya Debian 11. Men då har jag Ubuntu som host och sen så installerar jag Debian i en VM då som gästoperativsystem. Och det funkar faktiskt felfritt. Jag har inte provat i år att installera och ha Windows som host. Men efter vi har läst i chatten så har det gått ganska bra. Och det känns ju tryggt. Kursmöte 1. Ska vi se, vi går ner. Kursmöte 1. Linux som en server. Det handlar då som sagt om att installera Debian i den virtuella maskinen. Vi ska installera SSH-server så att vi kan SSH in. Och Apache Virtual Host. Eller nej, kanske är nästa kursmöte. Nej, det är detta. Det är de webbserver som vi har. Som ligger och snurrar. Många kanske har ett webbhotell någonstans. På Lopia eller City Networks eller vad det nu heter. Där ligger det redan en webbserver och snurrar. Och ungefär på samma sätt som vi skapar i den uppgiften. En egen, kan säga, en liten plats på den här servern. Vi använder namnbaserade virtuella hostar. Och så vill jag dubbelkolla så att jag går händelserna i förväg här. Kursmen 2. Jo, det gör jag. Skit i det jag sa. Det var inget viktigt just nu. Vi ska logga in på Debian med SSH. Vi ska ha en loggfil där vi skriver ner lite kommandon vi använt och så. Loggfilen, den skapar ni själva. Och så fyller ni bara på den med informationen. Det är inga konstigheter. Logga in på servern.
notera vilken IP-adress. Ni som är duktiga på att leta hittar en video där jag visar hur man gör de här. Ni som inte orkar leta så kan vi kika på det nu. Vi gör lite större. Och jag har inte 2222 i min port forward. För det, jag tror jag har en massa andra saker där. Så vi kör 333. Det här kommer upp första gången när vi ansluter via SSO till något nytt ställe. Och här i ser vi då vilka alternativ vi har. Många trycker bara Y, för det gör man på många andra ställen när vi installerar saker i terminalen. Så är det Y, Enter. I vissa fall så räcker man bara trycka Enter. Men det är viktigt att man skriver ordet yes här. Så funkar det. Då läggs man till i known hosts. Och när vi ändå pratar om known hosts så har ju BTH uppdaterat studentserverna. Så många av er kommer ju få ett fel. Där det är, ja, de varnar för att det kan vara någon sån här man in the middle attack eller något. Men då är det då för att nyckeln har ändrats. SSO-nyckeln som har lagrats. När ni har kört webb SSO-key. Så då får ni en fingervisning i meddelandet. Där det står då vilken nyckel som det krockar med. Då går ni in på er egna maskin. Jag ligger i SSO. Eller .SSO. Och så är det known hosts. Den ser ut så här. En rad för varje host. Och jag är ganska säker på att det kommer vara första raden hos er. Den tar ni bara bort. Och sen så kör ni SSO. Eller webblogin eller SSO-key eller vilken det är igen. Och sen skriver ni yes. Och då har ni fått en ny nyckel i er egna known hosts. Jag körde med Nano. Det är en terminal editor. Jag tror de flesta av er har ju redan sett den. För att ta bort en rad så kan man ta Ctrl-K. Försvinner den. Tips. Annars kör ni bara i Atom eller något. Men nu skulle vi in på VirtualBox. Här har vi den. Alldeles ny och fräs. Debian 11 såg jag har kommit. Då är det dags att uppdatera sin vanliga också tycker jag. Till just Debian 11. Väl här. Så kan vi få fram lite information om det systemet som vi är på. Det funkar både här och det funkar på studentservern. Det funkar på om ni har en DigitalOcean droplet som snurrar någonstans. Så kan jag så in och kolla vad det är för maskin som ni har egentligen. Det här kommandot det står ju svart på vitt att ni ska köra det. Det är lite information om servern. Inga nyheter, kanske inte något jättematnyttigt, men vi kan se att vi kör Debian, vi kör Linux. Vilken version det är på kärnan och så vidare. Det kan vara bra att veta. Hostname, det valde ni när ni installerade Debian. Det står ju här också i prompten. Men kommandot hostname hjälper oss. Och även där finns det lite, ja, ännu mer hjälp att få. Minus H skriver jag här. Det är ett option. Ni har säkert, jag måste tänka lite på vilka kurser ni har läst. Men ni är redan familjära en del med terminalen. Och kanske just vad kommandon och options och sånt är. Så att vissa delar kanske blir repetition. Men det är säkert bara bra. Minus H. Det brukar vara standard för att få fram lite hjälptext. Och det funkar ju även här. Vi får fram usage, hur vi använder det. Och sen så framförallt här då, så har vi olika options vi kan använda. Och här någonstans så kan vi få fram IP-adressen då för den maskinen som vi är på. Ctrl-L, rensa skärmen. Det är samma sak som att skriva clear. Massa tips som bara flyger här. Vad vi nu har gjort. Vi har använt SU, Substitute
user. Det är ett snabbt sätt att bli rotanvändare. Om vi inte ger några options hit, så är det automatiskt rot som man då försöker byta ut vanliga användare mot. Så nu kan jag säga att jag är rot och jag är i KLWs hemmakatalog. Rot har ju som bekant lite flera rättigheter så att man kan göra mer. Man behöver vara rot eller i alla fall vara med i den gruppen när man installerar saker. Och har ni följt anvisningarna så har ni ju lagt till en egna användare i den gruppen så att ni kan köra sudo till exempel. Exit, då kommer vi tillbaka till våran vanliga användare. Ja, precis. Unem-A, ni ska SSO igen. Är det någon som har stött på problem med SSO? Skriv gärna i chatten så kanske någonting vi kan lösa och få med på videon. Installera Kausei. Och så kör ni Kausei. Så tar ni en skärmdump. Ja. När allt här är på plats, eller gärna innan det är på plats, så vill man kunna dela mapp mellan host och guest. Det finns en video som visar hur man gör. Och jag undrar om jag gjorde det här. Ja, kolla. Man får en mapp med ett prefix, sfvlinux. Och den här mappen är då samma mapp som jag har lokalt på min riktiga dator. Och då kan vi öppna filerna i Atom. Vi behöver inte installera Atom och köra det i vår virtuella maskin. För att då kan vi spara på krutet där lite. Vi öppnar på vår favoriteditor som vi har installerad. Och sen så kan vi nå filerna här igenom då. Ifrån GuestOS Debian då. Det kommer behövas när vi exekverar kanske lite bashfiler och skript och sådär. Eller vi kommer exekvera massa saker. Men vi kan editera då där vi är vana att editera filer. Och som en liten bonus här så man kanske inte vill skriva media sf vlinux varje gång. Vi har tyvärr inte rättighet att göra en symbolisk länk till en sån media eller till en sån shared folder så att säga. Men vi kan göra ett alias. Och för att ta oss hela vägen till att ha gjort ett alias så kommer vi kika på lite filer som är ganska roliga förresten. Vi står i hemmakatalogen. Vi ska in i en fil som heter .bashrc. Heter den. Det är som en konfigurationsfil för hela systemet där varje gång vi startar upp en session, startar datorn eller vi loggar ut från sessionen och in på en ny så kommer vi läsa in den här bashrc-filen då. Och det kanske är lite otydligt mycket av det som är här. Det är egentligen ett stort bash-skript som i slutändan exporterar information. Lite olika variabler och vi sätter sökvägar och sånt här som vi använder. Det som är blått på min skärm här med en liten sån hashtag framför är kommentarer i bash-skript. Här har vi en switch case. Det är bara strunt där. Här kommer en miljövariabel. Det brukar kännetecknas med stora bokstäver i bash. Vi ser också att det inte är något mellanslag runt tilldelningen. Det är viktigt att komma ihåg. Ja, men det märker vi strunt i just nu. Det är ingenting som är relevant. Utan vi ska gå ner. Vi ska gå ner. Här är lite hur prompten ska bete sig. Vilka färger man vill ha. Och här är en som har satt själv. Eller den kommer nog längre ner i och för sig. Ja. Det här finns även på Mac. Men där heter den tror jag
profiles någonting. Vi ska ner till den här if-satsen. Den säger att om filen finns som heter bash aliases, i sådana fall så kör vi punkt på den filen. Och när det är punkt mellanslag så kallas det för att man sourcar filen. Vi laddar in den filen så kan vi använda det som finns där i när vi är i terminalen. I vissa fall så är den bortkommenterad, men då är det bara att ta bort de här hashtagsen. Och sen så stänger vi. Ctrl X. För att läsa in den igen då, om man nu har behövt ta bort det. Så kör vi bara punkt och sen så filens sökväg. Och den är gömd, det är därför vi börjar med en punkt. Här då. Så, alternativt source. .bash.rc. Då har vi laddat in den. Nu ska vi in i en fil som heter bash aliases. Den har vi inte, för att man har inte den per default. Då skapar vi den. Touch har ni också använt innan, tror jag, i någon kurs. .bash_aliases. Då har vi skapat en fil. Då går vi in i den filen. Och här inne då så kan vi sätta våra alias. Vi kan göra det direkt i bash-rc-filen. Men när vi har våra egna saker så kan det vara bra att man separerar lite. Så vet vi att i denna filen så kommer alla våra egna alias finnas. Och det kommer nog bli en del till slut. Sen kan man spara denna filen på GitHub eller något. Så kan man dra ner den när man hamnar vid någon ny dator eller något. Vi kan kalla det VLinux. I lika med. Då kan vi ta CD Media SF VLinux. Så skriver man bara VLinux. Då har vi skapat ett eget kommando. Så kommer vi köra det som står här idag. Sparar vi denna nu. Ctrl X och sen så Y, Enter. Kan vi ta den andra. Source bash rc är det. Det är ju den som läser in bash aliases. Nu då. VLinux. Så hamnar vi direkt i media sf VLinux. Och så här kan vi skapa aliases för i stort sett allting. Tänk bara på när vi kommer till en massa olika kommandon och sånt sen. Och docker framförallt. Skapa ni egna aliases. Så se till så att det funkar enligt instruktionerna. För att jag har ju inte tillgång till era aliases. Så att man inte vänjer sig vid dem. Och tycker att allting ska funka enligt dem. Men det är bra för dem själv. Många brukar sätta alias på git-kommandon. Git push och git pull och update och så här. De finns där. Vill man se dem så är det alias. Så kan vi då se vilka alias som finns inladdade i systemet. För att ta bort det. Analias och sen så heter det VLinux. Då försvinner det. Häromdagen lärde jag mig något nytt också. Om vi börjar ett kommando med backslash. Så gör vi en temporär analias på det. Så ja, rm är ett kommando för att ta bort någonting. Låt säga att vi har ett alias på det som kör rm-f. Att det gör en force remove. Men jag vill inte tvinga det just nu. Då kan vi bara köra backslash. Så tar vi temporärt bort det aliaset. Sidospår, men ack så intressant. Vi har ingenting i chatten. Det finns en video i spellistan på hur ni delar mapp. Tips är att göra det. Plopp. Nu är vi tillbaka på vanliga maskinen. Och nu har vi ju nästan gjort hela den här uppgiften. Det är som sagt störst fokus på labbmiljö och att allt sånt ska funka runt omkring här nu. MI-sida, det har ni gjort
ungefär 8 stycken kanske än så länge. Här får ni som läser programmet. Så det kan ni. Ni vet precis hur det går till. Ta en gammal, gör en ny. Gör precis vad ni vill. Men mi.html ska fungera. Och sen om ni kör PHP om ni vill. Jag ska nog kunna hitta den ändå. Det viktigaste är redovisning. Att ni fyller på den med era texter. För att skulle ni göra en ny inlämning på Canvas så kanske ni glömmer att flytta över er redovisningstext och då är den borta. Så lägg den där med så sparas den. Och då kan jag alltid gå in där och titta om ni saknar det i Canvas. Så slipper ni få banning för det. Inga fusklappar kvar här. Gör vad ni vill. Det är alltid kul som sagt om det är någon som lägger ner lite krut på att det blir snyggt. Och sådär. Inga konstigheter med den uppgiften helt enkelt. Sen är ni klara med kursmoment 1. Här har vi en inforuta med. I guiden så kommer ni, ja ni installerar ju såklart SSO. SSO-nycklar ska vi också skapa egna. Men det gör vi i kursmoment 2. Se till om det är för mycket guider. Det var förra året flyttade jag runt här första gången. Så att det blev en Unix Tools guide. Där tänkte jag samla alla de här delarna som har med terminalen och Unix att göra. Hissa eller dissa? Det var det jag tänkte gå igenom. Och lite till. Har ni någon fråga som ni vill kolla? Vad händer något? Jag tror aldrig jag har hört backslash-grejen förut. Vad gör den med alias? Den tar temporärt bort det. Så nu har vi ett alias som heter vlinux. Som gör att vi hamnar i ja, den här media sf vlinux. Skulle jag göra sådär till exempel så hittar ni inte kommandot. För då finns den inte, då tittar den inte ens i alias, i den bash aliases-mappen, filen. Precis. Coolt. Kan du säga lite mer vad man kan skriva i log.txt? Ja, den kan ju inte innehålla för mycket information, utan minimum, det är ju det som står i instruktionerna. Och det är lite för att ni ska på något sätt bevisa för mig att ni har fått det att funka. Framförallt den här screenshoten som visar när ni gör härifrån och sen så fram till ja, hit när ni kör kaos. Ett tips är ju om alla kommandon är nya så skriv dem en gång till. Det kan ni göra i loggfilen eller någon annanstans. Skriv ner dem och sen så skriver ni kort vad de betyder. För att i nästan varje video så kommer jag säkert komma på fler kommandon som jag tycker att ni ska kunna alla såklart. Men det är ju orimligt att begära. Men jag kommer nog ösa ut massa olika kommandon. Och lite options och sådär. De ni fastnar för. Skriv gärna ner dem. För att då får ni lära er dem en gång till. Fast på ett annat sätt då. Det fastnar lite bättre. Sen är det bara traggla som gäller. Och mitt mål är att alla ska ha kastat Windows åt skogen. När den här kursen är slut. Och bara köra Linux. Jag har inte lyckats med det än så länge. På några år, men det, vem vet, kanske i år. Så loggfilen är ju primärt till för att jag ska se vad ni gör. Eller just svara på de här frågorna. Men notera gärna själva också vad ni gör. Vad det står med, det kan vara bra som minnesanteckningar. Hoppas det var svar, Jenny. Annars får du säga till om du inte är nöjd med svaret. Eller det gäller alla. Är man inte nöjd med svaret så får man fråga igen. Coolt. Om ingen har något mer som ni vill få med på streamen så kan vi stoppa den här. Men så hänger vi kvar här i det tog bara en halvtimme. Jag hänger kvar till 12 i alla fall.
Och så får de som vill hänga kvar också. Alla är välkomna. Men jag stoppar inspelningen. 3, 2, 1. Nu.